jävla vlogg från Ibiza, från familjen, från galna dagar och från stranden. Vi börjar på stranden helt enkelt. Och den här stranden är magisk. Och sen ska vi äta lunch på mitt favorit lunchställe här uppe, Cotton Beach. Så ja, livet leker, livet är jävligt bra och livet är jävligt dyrt här på Ibiza. Men annars är det jävligt bra. Ja, Ian. Jag ska sluta säga svärord. Ian är på mig, ni är på mig. Nu ska jag sluta verkligen. Men ja, vi börjar dagen på stranden och har det jävligt nice helt enkelt. Wow, Ian har lärt sig simma! Wow, snyggt Ian! En rolig grej som jag också vill tillägga det är om ni har märkt att bilderna eller mina videos nu på vloggarna har varit lite underifrån, så är det ju för att Ian vloggar mig eller Caspian. Så de är lite kortare än mig, så då blir det oftast vloggar härifrån. Vad ni fattar. Men fan vad vi njuter och det är sol och underbart vatten, precis som i Formentera. Så mamma, njuter vi? Ja, det är helt underbart. Helt jävla magiskt. Den här stranden tycker jag är fantastisk. Den är fantastisk. Liksom blått vatten och... Och sen blir det lyxlunch. Och sen tänker man på det där lyxlunch. Stället där. Ja, tack. Ja, tack. Inte... Mamma bara, absolut. Men det är det bästa liksom... målresan med för mamma. Mamma betalar. Men det värsta är att jag inte ens har kontanter till att betala en stol för oss. Nej, vi har inga kontanter idag. Så att vi har bara kortet. Och de här solstolarna här måste man ha kontanter till. Och det hade vi glömt att ta ut. Så nu blir det stannat. Mamma, det blir bra ändå. Det blir bra ändå. Snälla, det blir jättebra. Wow, Ian! Vilka simtag! Det är fantastiskt på simtag. Du kan ju nu, behöver ju ingen simskola. Mamma, nöjd. Duktig Ian. Oj, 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 mitt lilla grodungel. Du har massa sand i ansiktet, känner du inte det? Och så har du börjat ta ut alla flätor här nu, så nu börjar det korva sig här nere. Oj vad mycket sand, är det nu du börjar märka det? Mm. Men du kollar hela din hand, hela du ligger liksom i sand Ian. Jag hatar sand Ian. Det är inte jag. Gör du inte? Nej, jag märker det, hela du är full av sand. Åh för fan, jag får, alltså gud, jag får så inre panik inombords när jag tittar på hur mycket sand du har på dig. Alltså bara känslan också när sand kommer innanför naglarna. Ryser alltså, ryser. Gud, nu är jag helt svettig Ian. Mm-hmm. Vill du inte vara med mig? Mm. Vad gör du? Lägg den i din väska där du har alla dina grejer, din mobil. Jag måste lägga den i skogen. För att den blir jättevarm annars så kommer den kanske sluta fungera. Åh, en till snälla. Vad ser du mest fram emot nu när du har sommarlov? Tänker du nu? Mm. Sova. Är det mest sova du ser fram emot? Är det inte vara på Öland, äta godis? Sova. Ja. Är det inte bara vara med kompisar? Eller? Nej, sova. Sova? Mm. 6 år, är du utsliten? Mm. Har du gått in i väggen? Nej. Inte än, men du behöver sova. Då vet man. Caspian, vad ser du mest fram emot att ha sommarlov nu? Skita. Ja, ni hör ju. Vad ser jag mest fram emot när jag har sommarlov? Det var väldigt länge sedan jag hade det, men ja. Sova skulle jag nog också svara. Sova, äta gott, inga måsten. Det. Alltså som jag precis sa så hatar jag sand. Alltså det är en fobi jag har i mitt liv, det är sand. Och kolla bara på det här. Alltså, vet, just nu jag mår dåligt in i benmärgen av att jag har den här. Jag ska gå in och skölja av mig direkt. Jag har med mig korven som vi kallar den. Som vi brukar ligga och flyta på. Den är med. Ian är och hämtar bollen där ute. Så nu är sanden borta, så nu är det mycket bättre. Men Ian, vi har så roligt med den här korven. Så man kan ligga och flyta på den, men man kan också göra en till sak. Jag ska visa er. Visa dem Ian. Det är en liten snabel som du alltså skjuter vatten med. Hur gör du? Du trycker den. Hur gör du? Berätta. Jag doppar den med vatten. Nej! Men är du tom? Inte mot mig Ian, jag har kameran. Åh herregud. Men det är så här, Ian har liksom sprutat ner alla damer som inte vill doppa sig här med snabeln kan jag säga. Så det är liksom bråk på stranden. Ian är inte populär om jag säger så. Ian är inte för långt ut nu. Ja, ni förstår ju. Han sprutar och sprutar och sprutar. Och så verkligen, den här minen gör han när han sprutar. Det är ingen snäll min, det är ingen charmig min utan så här. Man bara,
Japp, det var rent hat det du blåste ut, ja. Hej då, Ryan. Nej, du får bara ner. Okej, jag lämnar kameran bara så kommer jag ut och badar. Okej. Det här är väl ändå livet, va? Livet. Det är faktiskt lite disigt idag, men jävligt varmt. Det är 28 grader och snart blir det lunch. Okej, nu har vi solat klart. Det blev lite molnigt som ni ser. Himlen är typ vit. Men oavsett vad så ska vi in här på Cotton Beach och äta en jävligt nice lunch. Så det gör vi. Kom med. Det är faktiskt jätteroligt. När vi sätter oss vid bordet, då bråkar de här två alltid om vem som ska sitta var. Like I said before, the little one always wanna do the same thing as the older one. Så nu när den äldre gick på toa så tog den lilla den andra stolen. Och bara, yes, jag fick den bästa platsen. Och sen kommer Caspian då tillbaka och bara, ah, yes, nu fick jag den bästa platsen. Men jag vet att Caspian egentligen vill ha den som Ian har tagit nu, men då försöker han sälja in till Ian att den andra platsen är bättre genom att göra så här. Ja, kolla, jag har utsikt även härifrån och jag har även den här. Var, ska du sälja in den här platsen lite? Varför är den här så bra då? Den här då? Ja, den behöver vi verkligen. Den kan man använda som svärd och trummor. Svärd och trummor, vad har du för vapen på din sida? Bara utsikt. Utsikten, jag tycker att det är... Ja, vad har du mer? Ja, du kan också utsikt. Bara sitta. Ja, du kan bara sitta där. Exakt. Det är det här jag menar. Det handlar om att sälja in sin plats. Och Caspian säger att den där grejen är väldigt, väldigt viktig. Som vi inte ens behöver. Ja, ni fattar. Alla skitare och coola killar sitter på den här platsen. Nej. Nej, jag tror att alla coola killar sitter på den här platsen. Ja, fortsätt ni följer. Fortsätt ni följer. Det är en skäms över oss. Det här är min, det här är för jag fick det på den här platsen. Han fick trumman, du fick utsikten, Ian. Din värsta utsikten, och han fick trumman. Kolla, han har en parasol. Vad har du? En trumma? Ja, ni fattar ju. Om ni frågar mig så tycker jag att jag fick den bästa platsen. Okej, nu är vi hemma från stranden. Mamma är och handlar utanför. Och vi ska bara åka upp. Och det enda, de här kaosungarna, alltså ni två, ni är problembarnen just nu. Jag måste kissa! Du måste kissa, ja. Absolut. Ja, men absolut. Kissa inte på dig. För det har jag inte tid med. Nej. Men jag vill bara säga det. Hela den här resan har gått ut på vem som fiser högst. Vem som fiser mest. Och fiser man, då måste man säga safety. Och säger man inte safety, då måste man säga dona. Annars får någon slå någon. Okej, berätta reglerna. Om man säger safety innan någon annan säger don, då får man inte slå någon. Men om man säger dona för safety, om någon annan säger safety, då får man slå en. Konstiga lekar. I facet får man slå. Fantastiskt. Fantastiska lekar. Safety. Så de skriker hela tiden bara safety, safety, safety. Alltså vårat rum, våran lägenhet som vi har hyrt, det är som en gaskammare.
En gaskammare. Alltså jag somnar och slocknar varje natt av gaser. I alla åldrar är det kul att fisa högst. Och vem som fisar äckligast. 10 poäng är det då. Men i alla fall, nu ska vi hoppa in i duschen, byta om och sen ska vi ut och äta. Okej, nu är vi på Amante igen, där jag har varit många gånger innan, mamma också. Men det är fortfarande lite grå himmel och blåser, så jag får se hur trevligt det här blir. Men de är i alla fall god mat, så vi går in. Vad står ni och bråkar om nu då? Gå in bara. Gå in bara. Avnjuta det vi tycker är trevligt, det är att sitta och äta en lång härlig middag, efterrätt, förrätt, varmrätt. Men mitt emot oss så sitter två skitungar som bara, är ni klara snart? Är ni klara snart? Är ni klara snart? Mamma, nästa gång åker vi utan barn. Ja, så vi kan sitta länge. Länge och bara njuta. Tänk att sitta där vid havet i Amante och bara titta ut och liksom. Fantastiskt, mamma. Oh. Fantastiskt. Vet du vad, jag längtar tills jag får mina egna barn så jag kan skratta åt dem när de ritar fula teckningar. Skrattar åt dem? Ja, men snälla. Men inte att de vet, jag kommer ju säga gud vilken fin, och sen bara, åh herregud, du ska inte bli konstnär, så kommer jag tänka. Men nu är vi i alla fall tillbaka in i Ibiza Town för att pojkarna där framme ville gå lite i butikerna. Och sen ska vi självklart ta en liten glass och bara strosa runt lite. Så ja, vloggen fortsätter lite till innan jag säger hej. Hur känns det så coola skor? Bra. Känns det bra? Är du en cooling? Japp, nu ska vi på glassjakt här. Dolce de leche. Wow. Tack och hej för mig. Nu har vi gått runt här och strosat lugnt lite. Ätit den här glassen. Tack och hej leverpastej. Ja, det kan man också säga, ja. Men nu ska vi hem och fisa. Och bli ingasade med massa gaser hemma av killarna. Och skrika safety efter. Det är så vi lever, det är såna vi är. Men tack och hej, och vi ses snart igen. Och då blir det en vlogg från Marbella. För jag flyger faktiskt tillbaka dit om några dagar. Och familjen åker hem till Sverige. Så vi ses i Marbella och sen är hemma i Sverige igen. Så vi ses då. Puss, puss.